Vi är i klassisk skogsmaskinstrakt vid nordväst om Alfta i sydvästra Hälsingland hos Roger Karlsson. Roger, berätta om din verksamhet här. Ja, jag har två skogsmaskiner här som vi kör och skoter efter Martinsson och Siljan. Och du är i området runt Alfta? Edsbyn, Bollnäs. Ja, sen ett halvår tillbaka så har du vårt nya ATF-band. Vad är dina erfarenheter av det? Jag tycker det är jättebra. Jag är jättenöjd med det. Det funkar bra och går mjukt. Vagnen går inte att gunga rätt i maskinen utan går mjukt och fint. Vi är jättenöjda på det här viset. Mm. Ja, finessen med de här banden är ju att vi har dragit ihop plattan i mitten så att den kan rensa på snö. Mm. Och om jag förstår din erfarenhet, Roger, så håller du med om att det rensar? Ja. För det syns ju, för vi har ju åkt med där 70 cm nu. Och ändå så rensar ur hela tiden. Så att det funkar jättebra. Jag är förvånad själv att det fungerar. Ja. Jag har ju ett par andra konkurrentband som ligger under snödriva nu. Som inte jag kan ha för att de bygger på snö innanför det. Och ändå så har du ju en bra bärighet här. För förutom att en bred platta i ändarna så har du ju valt ett utstick på en 3 cm inåt och 5 cm utåt. Ja, det har vi ju sett, för att skörda han går igenom han nu och jag kan åka bakom med fullt last på, och ändå blir det inga spår efter mig utan det blir alls lätt. Ja, och det är ju med breddningen utav bandet som ger en väldigt bra bärighet. Ja, det funkar ju bra. Det måste jag ju säga. Och drängen är hemskt nöjd med. Och han säger att jag ska inte ha något annat. Ja, det är roligt att höra, Roger. Ja, tack så mycket för att vi fick komma och störa här. Ja, bra. Hej.